byta en gång. Ja, det är det. Ska vi spela gitarr? Jag spelar gitarr, ta lite munspel. Ja, men kör på den här videon bara, skitsamma. Ja, skitsamma. Ja, pausa inte bara. Ja, jävla munspel. Men jag låter mig köra först en gång så innan du kommer in. Ja. Pussas och grejer. Ja, fint. Det gör vi bara i spring. Ingen ser det.
Mm.